33-26 eller 53-28. Undersök om det är möjligt att välja fem heltal. Så vi tar kanske här 1, 2, 3, 4, 5. Med typvärde 9. Så det betyder att det mest är 9. Medianen är 10. Så 9, 9. Medianen är 10. Och medelvärdet är 11. Så det betyder att om jag ska addera allt den här, det ska vara 55. Därför 55 dividerat med 11 är lika med, nej med 5 menar jag. Så får jag 11. Så om jag har nu 28, så är jag 55. Så det här med 28. Det här, den här nu är 28. Så har jag 7. 27 att välja mellan. 27. Så kan jag kanske ha 10. Så jag kan inte ha möjligheten att 20 och 7. Men det går inte. Därför 7 och 20 naturligtvis. Låt. Och 20 är en av de möjligheterna, men det går inte. 8 och 19, det går inte det heller. 9 och 18, det går inte det heller. 10 och 17, nej, det ska vara 27, ja. 10 och 17, det går inte det heller, därför att vi ska typvärde som 9. Och det är 11 och 16. Ja, det går. Det går med 11 och 16. Check. 12 med 15. Det går bra också. 13 med 14. Det går bra också. Det går inte med 14 och 13. Så vi har 3 att välja. Ja, vad säger facit? Så har vi, vad säger den? 11 och 16, ja det fick vi. 12 och 15, det fick vi också. 13 och 14, det fick vi också. Det är så tre möjligheter.